love you, you little pretty monster. Jag bara, ja. Du får ta av det här, ska du få se mitt glow. Vad har du på dig? Det är ju så att det är dags för CAIA att introducera en helt ny kategori. Och det är ju inget annat än tanmousse som kommer i två olika färger. Och varför lanserar vi dem? Jo, för att vi har tagit fram, enligt mig, den bästa tanmoussen jag någonsin har testat. Som inte klibbar, som inte luktar äckligt, som ger världens finaste färg. Alltså färgen är helt otrolig. Jag är en sån som får väldigt fin olivgrön färg. Nu har jag ingenting på mig för jag har skrubbat, because I'm gonna show you. Man bara, du är brun här, blek här. Och det är ju också för att vi släpper en otrolig sugar scrub som ger glow, som återfuktar. För att den här har chia butter och coconut oil i. Och såklart skrubbar bort döda hudceller på det mest fantastiska sättet. För den har små, små, små fina, fina korn och faktiska pearls i sig som lämnar ifrån sig glow. Och de här två är en superduo. Alltså det här är det som gör magin. Men färgen, det jag skulle säga var att jag är en sån person som får väldigt fin färg när jag solar. Jag får väldigt olivgrön och fin färg. Och det här färgen vill jag ju bibehålla året runt. Man ska ju inte vara för mycket solen. Och ni som solar solarium, ajabaja. Nu kommer vi en produkt här som är så enkel. Jag är en latmask. Jag är en latmask av rang. Jag orkar inte klibba. Jag orkar inte kladda av mig. Jag orkar inte vänta för länge. Jag orkar inte liksom bli fult brun för att sen behöva duscha av mig och då bli fin. Och då kom vi fram till den här formulan. Och vi har gjort om den här formulan ett antal gånger för att i början tyckte jag att den åkte in alldeles för snabbt. Men nu hörni, så har vi, alltså ni förstår inte, den är så sjuk. Den är så sjuk på ett sätt som, alltså jag vill visa, jag vet inte hur många gånger vi har i vår gruppchat bara, förlåt mig, men hur fin är den här? Och jag kommer ihåg första gången jag verkligen förälskade mig i den. När jag bara, okej, nu har vi nailat våran formula. Det var när jag hade mitt första event, nej mitt andra event med Nelly. När jag hade släppt min höstkollektion nu i höstas. Och jag hade tagit in på Grand Hotel. Sovit över det till morgonen. Och så skulle Emily komma dit och sminka mig. Och jag la på den på kvällen. Och så tänkte jag så här, för då hade vi inte testat om just den här formulan klibbar av sig eller inte. Och det här kan man ju inte garantera för alla svettas ju olika och så vidare. Men på mig så klibbar den inte av. Och det är... It's so nice, det är helt sjukt. Så att jag lägger på mig den på kvällen, lägger ett lager och vaknar upp. För att den här behöver man inte duscha av, det är det som är det bästa med den. Som jag sa, jag är en latmask och jag gör inte med en massa gegg och en massa jobbiga grejer. Vaknar upp, Emily kommer dit och bara, wow, vad du har jämn och fin bränna, vad har du på dig? Och jag bara... Nej men gud, då hade jag liksom inte ens uppfattat det själv. För att, ni vet, när man testar sample så mycket ibland så glömmer man bort, ni vet, mitt dåliga minne. Och jag bara, nej men gud, vänta. Jag har så jämn och fin färg. Och det är det jag älskar med den. För ni vet, vissa mousser ser man ju lite konstigt ut innan man duschar av den. Den här gradvis gör dig magnifik. Och jag såg ut så här. Ni ser ju hur jämn och fin bränna. Och den här lilla älsklingen, den här har ju i sig aloe vera och coconut oil, vilket betyder att den återfuktar. Mm. Jag som är en riktig torris, jag behöver seriöst inte kräma in mig. Det ska man ju göra för att bibehålla man en jämn och fin bränna mer. Men som sagt, jag har testat den här på det mest lataste sättet genom att inte kräma in mig. Nej, jag behöver inte göra det för att den här återfuktar så himla fin. Samtidigt som jag applicerar den med vår fantastiska handske som är lite tjockare och mjukare material. Jag är helt besatt av den här. Den här, alltså den glider på så mjukt och lent och återfuktar samtidigt. Och resultatet är mjukt, återfuktat, sammetslent och jämnt. Och det här finns ju ute redan nu. Redan nu. Vi tänkte, vi skippar hela det här hypa. This is so good that you can buy it as soon as we kommer ut med nyheten. Om det är någonting jag vill vara så är det att ha en fin bränna på kroppen. Och har ni någonsin sett mig blek? Nej. Det är för att jag kör de här. Och skrubben. Skrubben. Glöm inte skrubben. För nyckeln till att få en fin och jämn bränna och för att det ska hålla länge, det är en riktigt bra skrubb. Och ni vet att vi älskar glow och vi älskar jämnt bronzed från topp till tå. Den här. Den är så härlig. Och den återfuktar så fint på kroppen och ger dig glow. Man bara, vad menar du? Och helt ärligt, jag kan inte fatta att vi äntligen kommer med en ny kategori. Alltså, va? Tanmousse. I färgen deep och
light och den heter Vacay Vibe. För att det är verkligen så här: okej, okay, jag ska åka på semester, jag orkar inte ligga och sola så mycket, eller bara är en sån person som gillar att aktivera sig, då kan du ta den här på planet innan. Och sen är du brun när du landar och du kommer inte se sjuk ut på vägen dit. Alltså jag menar så här med fläckigt och att man ser så överdrivet konstigt ut innan färgen lägger sig. Utan den här kommer bara gradvis göra dig snyggare och snyggare och snyggare och snyggare. Kom! Hur kul att vi släpper moss! Ja, det är väldigt bra. Visst? Och att den är en så bra produkt. Visst? Och att du som är busexperten nummer ett verkligen är stolt över den. I love it. Ja. I really do love it. Mycket. Nu måste vi gå och kolla på våra inköp så vi har nog med grejer till julhandeln. Just det. Vi är redan där, ja. Där är vi. Men killar, glöm inte att skrubba er också. Nej. Nej. Era tjejer vill se en skrubbad och glowy kropp. Det ska sägas. Just det. Så jag tänker så här. Vi hoppar in i duschen. Vi har ju dusch här. Jag visar er skrubben. För att jag måste också faktiskt skrubba av mig. Eftersom att jag använder den här kontinuerligt varje vecka. Så att är det dags. För jag har plåtning om 2 dagar. Så det är dags att bli lite tänd och fin igen. Och sen lägger vi på ett lager. Jag har ju by the way dressed up as our product. Den är dock lite orange. Och just det, som ni ser. Ser ni produkten här? Ser ni den lilla solstrålen? Det här demonstrerar också en lite ny kategori. Vilket är glow och tan. So more is coming. Men det jag skulle säga var. När jag vaknade upp där på Grand Hotel på morgonen. Så tänkte jag, shit vad pinsamt nu. Om jag vaknar upp och det är liksom tärnmos över hela sängen. Och det ser ut som att jag har bajsat på mig här. Inte en enda fläck. Det här är som sagt ingenting jag kan garantera. För alla har vi olika svettköttlar. Och alla rör vi oss olika mycket. Och blir varm på natten. Men jag har aldrig varit med om att den här fläckar av sig. Alltså varken på vita kläder. Jag klär mig alltid vitt dagen efter. Alltså när jag applicerat den utan att duscha av den. För att jag älskar ju att vara brun och ha vita kläder. Oh, that's my thing. Och nej, alltså jag har aldrig fått en fläck i min säng. Men som sagt, I can't guarantee this. Because we're all different. But for me, that's a bonus. Jag tänkte också innan att vi ska gå igenom lite tips och tricks för hur man kan få en långvarig bränna. För det är jag faktiskt ganska duktig på, om jag får säga det själv. Att få brännan att bli jämn och att hålla länge. Och det är ju att jag skrubbar mig 24 timmar innan. Och det är även då också jag rakar kroppen. För att man vill inte att porerna ska vara för öppna när man lägger på mossen. Men så dagen innan 24 timmar innan skrubbar vi oss, rakar vi oss. Sen precis dagen efter då när jag ska lägga på mig våran moss. Då brukar jag hoppa in i duschen för att jag vill ha en, liksom en ren canvas, man kan säga så. Då tar jag ett lätt lager av våran skrubb och det är för att jag vill få fram glowet i den här. Men också ta bort bara de liksom sista döda hudcellerna så att vi får en långvarig bränna. Och sen kör jag ett lager heter det med den här mossen. Och ta inte för mycket. Bli inte lurade av att den är vit och att man behöver super mycket. Utan den här är pigmenterad och liksom a little amount goes a long way. Och då tar du våran handske och snälla, den här handsken, it's amazing. Den är så mjuk, jag vill typ så här sova med den. Och sen så kör jag bara, jag tänker inte alldeles för mycket. Kör på kroppen, den lägger sig så himla jämnt och fint och lent. Och sen tar jag bara sista jag har och drar på handen. Och perfekt är ju innan man går och lägger sig, för då har man inga så här duties som typ viskning och sånt där. Jag brukar låta det gå i alla fall typ 8 timmar innan jag krämar in mig. Men jag är ju en latmast så jag krämar inte in mig. För att den här gör ju det jobbet åt mig. Däremot om jag vill att det ska alltså, hålla extra länge med min färg. Då krämar jag in mig varje dag. Ganska regelbundet. Så att inte färgen lossnar på alla torra partier. Och innan jag kör min mousse. Då krämar jag in mig på vad heter det, armbågarna, händerna, fötterna och knäna. För där brukar det sätta sig lite. Så det var lite tips och tricks. Men den här, på mig i alla fall, it sits, it stays very beautifully for a long time. Och det fina med den, att den liksom, den försvinner, alltså sakta men säkert, jämnt och fint. Bara så här, man kan duscha varje dag, forget to just do your body butter, do your body lotion. So this, my friends, is before doing the scrub, and now after. The hair scrub. Alltså den här luktar. Den luktar så gott. Och hörni, då tar man ur den här rosa. Jag har haft ett sample som har varit vitt. Så jag är så glad att jag har fått det rosa. And you just scrub away. Och den har så fina korn i sig. Ser den? Ser ni hur glowy den lämnar den? Och så här gör vi på hela kroppen. Hela rama kroppen. Kroppknoppen. Ska jag visa er här hur fint den glowar. Och alltså det är...
Det är en, alltså fan, alltså ni måste känna hur fint korna bara exfolierar huden och återfuktar. Och att den här luktar gott, doftar gott, det är samma sak, men den, alltså mm. Och att den har chia butter och coconut oil. And the corns, hur säger man corn på engelska? Corns? Ja. Yeah. Och att den är glow. Nu ska vi ta ett av det här, ska ni få se om det glow. Ser ni? With body butter with glow and pearls. Without. We don't want without. We want with. You see? Ah, det är helt otroligt va? Och det här tillsammans sen med moussen. Alltså, den här doftar så gott. All right honey, jag håller på att göra story samtidigt som jag gör vloggen. Så att jag har gjort här på benet. Men här ser ni. Vita, fina, fina skummet. Ser ni hur återfuktad jag är här? Alltså, it's like a little dream. Och ni kommer känna exakt vart ni har applicerat. För att den här är verkligen så otroligt återfuktad. Mm-mm. Ser ni här? Nu har jag precis lagt ett lager här. Här har jag varken använt skrubben eller lagt någon mousse. Men ser ni hur återfuktande det är innan jag börjat få färg nu? Alltså hur fint den här bara återfuktar. Säger då det? Ni två är det bästa jag vet. I love you, little pretty monster. Little pretty queen. Då ska vi göra ryggen. Att jag går runt så här näck på kontoret. Vi hör till vanligheterna just nu. Kom hit du. Du kissar. Har jag hört. Lilla busa. Vi har lagt skrubb. Vi har lagt tärn. Och ni ser. Det är bara att sätta på sig. Även i tajtaste sätt. Efter. Nu ska jag gå och handla födelsedagspresent till min pojkvän. Medan det här lägger sig på min kropp. Och gradvis gör mig tanned. Det ska ni komma ihåg. Den gradvis bygger upp. Och den gradvis tar bort. Jag längtar tills vi får en tanmos i den här storleken. Vänta, den är stor. Hej då! Back at the office. That was the quick one. But this is his birthday gift. Ingenting han har önskat, utan någonting som jag tror att han kommer tycka om. Och min nyckelknippa matchar. Alltså om jag får säga det själv, så är jag väldigt duktig på att köpa presenter. Very duktig. Men den här påsen är ju liksom... Någon. Hoppas han blir glad. Jag kommer få en weekend bag. Den blir en. Men den är så stor så att det är så att jag skulle kunna packa en hel. Den här är liksom så större än din kyl. Ja, större än mina resväskor alltså. Den är större än din kyl. Ja. Verkligen du. Jag förväntar mig på lansering att alla kommer tänade. Tycker du jag är blek? Nej. Ja, lite. Lite kanske. Nu är klockan 8:30. Jag blev klar här för att jag har en hel del den här veckan. När ni ser det här så kanske jag möjligtvis är i Florens. Och så vidare. Så att det blev för mig att sitta kvar här väldigt länge och redigera en massa bilder. Och göra klart en massa IGTVs. Och det tar sin lilla tid. Och då är jag här, men jag jobbar ju som bäst så här på kvällarna när det är tyst och det är bara jag här. That's when I liksom can bara do my magic. Vad sunt. Vi gör så här. Följ med mig hem. Följ med mig. Hoppas ni tycker att det är kul när jag gör såna här vloggar på CAIA's YouTube-kanal. Så ni får följa med mig här. Inte det är kul? Kanske blir det att jag lägger ett till lager så att jag är extra fin. För att i helgen, då ska min lillebror spela på Follan. Han ska ha en stor konsert som kommer vara epic. Och Melina ska ha sin baby shower som jag har styrt upp. På söndag fyller ju då som sagt Filipp år. Så att det är mycket jag ska vara fin inför. Så att det blir nog ett lager till ikväll. Nu drar vi hem. Kom! Oj, oj, oj! Träffar ni Oliver! Oj, oj, oj. Gullig. Oj, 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 jag dör. Är du glad?
Delicious. Man kan redan nu se väldigt stor skillnad. Ja, hej hej. Ni ser? Pretty. Kronsåskräm. Mm. Och du vill smaka? Och du vill smaka? Nu ska jag gosa det mig här. Och kolla på YouTube. Innan jag går upp, rastar hundarna, gör min kvällsrutin och lägger på tillaget till. Just because I'm gonna have that weekend, you know. Och jag ska till Florence också på måndag till onsdag. So I wanna be really pretty for that. Utan att behöva lägga på tillager. Utan bara låta liksom get moist into my body. Onto my body. Alltså YouTube är det bästa jag vet. Good morning, tan. If that is not a nice tan, I don't know what is. And I'm wearing all white. And just to show you, this is what I slept with, som ni såg. Så sov jag med den här. Does it have any spots? No. Nu tar jag den in och ut. I mean, isn't this just incredible? Dunder. Doing a little photo shoot at the office. Alltså, den här before and after is hideous here. Jag har liksom så himla mycket ådror som syns. Den här täcker ju, den jämnar ju ut huden så fint också. Det här är sjukt. Nej, skjorta. Så här kan det se ut när man spelar in content. Då är det liksom en hel del grejer. Och så topp och klänning blir kjol och klänning. Ser ni det här otroligt fina efterresultatet? Och då har jag alltså inte duschat av mig. Jag har krämat in mig. Men det här är verkligen latmaskarnas produkt. Som ni ser. Det här är otroligt. Och det här är då färgen deep. Och det här kommer ju då hålla extra länge. With my scrub. But it's, alltså jag kan inte förklara. Jag vill verkligen att ni ska förstå hur bra det är. Jag hade möte med Vanessa tidigare idag. Och då sa vi det. Hoppas de förstår nu hur bra de här produkterna är. För att det är, jag släpper liksom inte tanmos bara för att skapa en ny kategori. Utan det är så här, produkten är så pass bra, den måste in i vårt sortiment. And I love it so much, it's insane. Ni ser ju hur fint och jämnt det är. Varför jag inte är bekväm med mina bleka ben, det är för att jag har, som jag sa, väldigt mycket ådror som syns igenom. Så att oavsett vad så vill jag alltid, alltså, jämna ut min hudton, för att den är ganska ojämn, med vår mousse. Och då skulle jag lätt kunna ta våran färg light, för att säga, jag vill inte bli brunare eller få ett sånt resultat, utan jag vill bara jämna ut min hudton. Eftersom att den håller så himla länge, så behöver jag aldrig oroa mig för att den ska liksom bli fläckig. Många kan tycka att det är jobbigt, bara, nej men jag skiter och kör termos för det blir så fläckigt. Jag får aldrig det med vår. It is just the prettiest, prettiest, prettiest tan. Kan inte säga nog hur fin den är. Igår kväll innan jag kollade mig så la jag till lager ju. Because I like to do that. Och det där är ju en helt preferens vad man tycker om själv i form av resultat. Och då sa jag till honom, jag bara, du får rasta hundarna nu för att jag ska lägga på mig till lager. Han bara, prioriterar du seriöst mossen för rasta hundarna? Jag är så trött, Bianca. Jag bara, ja, det gör jag. Du rastar hundarna, så går jag in och gör lite beauty i badrummet, okej? Okay? Men hörni, klicka ner på länken. Köp er, alltså, min absoluta favoritmos i världen. En otroligt fin återfuktande skrubb som ger dig glow och ger dig en långvarig bränna. Och sen handsken. Och så ses vi, tagga oss gärna på Instagram. Men de här finns ju ute nu. Och tack för att ni har kollat på videon. Glöm inte att likea och kommentera på TikTok.